Hej kompisar! Idag ska vi göra en video som är min favoritutrustning, favorit Friends, favorit Grimma, favorit Fabrak, favorit Lindor. Ja, ni förstår konceptet. Hello, hello! Nu är det dagen efter, som ni förstår. Jag har svidat om, bytt jacka. Och tänkte att jag skulle filma den här videon nu, min favoritutrustning till Havve. Och även, favoritutrustning. Tänk att jag visar honom favorithjälmen, och det är den där jag har. Det är min från Charles Owen som blingar så himla fint. Så att det är favorithjälmen. Och slutligen har vi mina ridstövlar, har jag faktiskt börjat på. Som är inte putsade. Helt vanligt svarta. Knäpparna bak. Tycker de är snygga och liksom enkla, men snygga. Okej, mitt favorit schabrak kommer ifrån ES of Stockholm. Equestrian of Stockholm. Och det köpte jag ju på Elmia. I färgen champagne tror jag det. Superduper fint. Här har ni den snygga loggan. Så ser man kan. Där ser ni väl ganska bra. Det är så himla fint. Alltså ES Stockholms schabrak är ju det bästa. Alltså de är så himla snygga. Okej, favorittränset tror jag faktiskt får bli dressyrtränset. Kommer ifrån Ullared faktiskt. Kostade jag tror jag 300 kronor. Det är lackad nosgrimma som jag tycker är så snyggt. Från början ville jag ha en med vit padding bakom. Men jag tror när jag tänker efter att det hade nog blivit för stort. Det hade sett liksom för klumpigt ut på dem. Ja, ser ut som ett vanligt träns. Just nu är det ju glittrigt rött på för att det är jul. Men jag tycker det är så himla snyggt alltså. Okej, favoritbettet trots att det är för stort är också från Ullared. Jag vet inte vad det är han gillar med det, men han gillar det. Här är ju lite kopparränder på det. Och det har en sån här lock-up så att det inte liksom, det flyttar sig inte. Det blir så här lite mitt emellan, ett lösringar och fasta ringar. Och det tycker jag jättemycket. Tyvärr är det ju för stort. Jag var på Ullared nu senast och skulle se om det fanns i mindre storlek, men då har de tagit bort det. Okej, favorithuvudlaget kommer ifrån Börjes faktiskt. Rundsida, jag tycker det är himla snyggt med rundsida träns. Och det är egentligen nusgrimma, men är också rundsida. Men på det så har jag mitt rimliga pannband. Som är så jäkla snyggt, så får man säga. Men det är jättesnyggt. Så det blir nog favorithuvudlaget. Favoritnusgrimma kommer också ifrån Rimmer. Och Fire and Ice tror jag den här modellen heter. Och det är också så snyggt. Och speciellt att tillsammans så är de ju riktigt, riktigt snygga. Ja, det blir ju inte bra att visa det här. Jag ska se om jag kan lägga in en bild istället hur det ser ut på. Men de är ju riktigt, riktigt snygga. Favoritbenskydden får nog bli mina fluffiga benskydd. Dessa är från Högs. Och de andra är från Copperfield. Jag vet inte riktigt var jag köpt dem någonstans. Ullared kanske. Han ser riktigt dressyr ut när han har dem. Det är han supertjusig. Så det är nog favoritbenskydden. Sen har jag faktiskt ett par vita dressyrdamasker. Det kanske man kan kalla dem fluffiga benskydden också. Som jag köpte på Falsterbo får man säga. Och sånt. De har vi väldigt, väldigt sällan. Och de är ju, tyvärr blir de ju väldigt tweetiga också. Favoritbenlindorna får ju bli de här. Jag har ju dessa ett par röda så det kan inte jättesvårt val. Men de är så himla fina med sitt glittriga spänne. Och de är marinblå. Också inköpta på Falsterbo. Nu har jag aldrig lindat fyra ben. För att jag vet inte riktigt. Skulle jag linda honom nu med hans långa päls så skulle det se ut som två köttbullar. Alltså det är inte så klokt att man lindat honom med den pälsen. Men sen till sommaren igen och till våren när han börjar tappa den pälsen så blir det lindor igen. Favoritbootsen kommer ifrån Equito. Och alltså de är ju dödligt snygga. Att fluffet. Jag skulle ju inte våga rida i ett underlag som är skitigt, djupt och blött. För att det hade ju fluffet förstörts. Och jag vill liksom inte förstöra dem så jag tänker såhär, jag får ha dem när vi fotar någon gång. På typ hårt underlag. För de är ju alltså hur snygga. Favoritgrimman, och nu skäms jag faktiskt för att filma den här för jag har ju inte snurrat den. Den är ju jätteskitig. Kommer ifrån boxskylt.se tror jag. Och köptes också i Falsterbo. Och där står Havas namn ingraverat. Det syns nog tyvärr inte just nu. Så att den är lite, den ska behöva smörjas upp lite. Den är lite skitig. Men där står Hava på den. Och den är i läder och brun faktiskt. Men det passar honom jättebra. Favoritpannbandet förutom rimliga pannbandet får nog bli det här. Och det är också faktiskt från Ullared. Jag tycker det är så himla snyggt. Det är lite så här böjt också som ni ser. Och det är då ett Ullaredstränset som jag visade innan. Det är det som man fick till där. Vet ni vad intressant jag står här och letar? Och när jag står och tittar. Det är att jag har utrustning till här som jag inte ens kommer ihåg att jag har. Vilket säger också en hel del. Det vi ska gå till favorittecken. Vilket jag har
extremt många, som du vet. Så att nu går vi till favorittecken. Favoritflistecken blir detta från Back on Track, som jag älskar. Och Havre har, ibland när han, innan han ska rida och så att han blir lite varm musklerna. Jag älskar hur det sitter i bogen, för det sitter verkligen riktigt bra i bogen. Det är inte så att det är för stort, utan sitter jättebra. Okay. När det kommer till regntecken så har jag faktiskt inget favoritregntecken. Jag har 3 stycken. Ett från Biltema, ett från ett märke jag inte vet, och ett som är rosa. Och det rosa passar, men läcker igenom. Det svarta, som jag tror var grönt från början, är för stort i bogen så att det flyttar sig lite hit och dit. Och det från Biltema är också för stort. Så att jag har faktiskt inget favoritregntecken. Jag måste köpa mig ett bra regntecken till här. Jag funderar på Farfields eller Amigo. Jag vet att Amigos ligger bra, men de är dyra. Farfield vet jag faktiskt inte. Så någon av er som har provat om det är bra, så får ni gärna säga till. Men jag tänkte att vi ska ta favorit. Alltså när det kommer till vintertecken så har jag bara ett vintertecken till honom. Jag har massa innertecken, men jag har bara ett som heter Amigo Pony 200 grams. Så det får ju bli favoriten, för det är det enda vintertecken jag har. Favorit viktboots har jag också bara. Jag har G-bootsen och klockorna. Och klockorna har bara använt en gång. Jag fick gästträningsverk av dem, vilket inte är så konstigt. Och viktboosen, ja, det har jag bara G-bootsen. De tycker jag är jättebra. Så att jag tror att där stannar vi. Så se. Favoritlänntecket kommer. Jag vet faktiskt inte vad märket heter. Men för det köptes på en ridsportbutik här. Alltså det är så snyggt. Jag älskar det. Det är i 135. Så att för både Fia här är det ju som ett en klänning, men det är för snyggt för att inte använda, och jag skulle aldrig sälja det. Alltså det har, jag har säkert filmat innan, jag hoppas att det inte är för mörkt. Det är siden, blommor, flis, det där silvriga. Oh, här bling också, det glömde jag visa. Det här vill se. Jag har trillat av lite av blinget här. Jag lägger ner det så att ni ser det bättre. Så jag vet inte om ni ser det bättre här. Det är en krona som ser ut som en större Imperial Riding där nere. Nej, ni ser det nog inte så jättebra. Där ser ni kanske lite. Det är så snyggt, och här har ni hela täcket lite närmare. Så jag tänker att det var nog allting. Jag har ju mer utrustning, men jag tänker att denna video ska inte bli 5 timmar lång. Och ni vill inte se mitt favoritflygtäcke, för det är ett helt vanligt flygtäcke. Mitt favoritflygluva är en helt vanlig flygluva. Så jag tänker att det hoppar vi. Det är inte roligt att titta på. Men det var nog allt. Vi är nu, jag ska kolla. Skrivande stund. 295 prenumeranter. Så att jag tänker att när vi blir 300 så måste vi fira på något sätt. Så att ni får jättegärna komma med förslag på vad ni skulle ha som 300. Liksom. Vad vi ska göra för det 300. När vi är 300. Det är ju jätteroligt. Och glöm inte att ni kan följa oss med på bloggen med HV. Då heter vi www.now.se/islandshastbloggen. Jag kommer länka det under. Och Instagram också, islandshastbloggen. Så att det är bara att gå in och följa, för det uppdateras mycket mer på Instagram, är mest aktivt, sen är bloggen och sen kommer YouTube. Så att kommentera gärna vad ni vill se, och glöm inte att prenumerera. Tack för att ni tittat. Hejdå! Jag tänkte att en video är inte en video utan att typ säga hej till Havre, som gör vad Havre gör bäst. Ser ni detta, att han klämmer upp, alltså han trycker upp hovarna på väggen. Jag vet inte varför han gör det, alltså han har gjort det sen jag köpte honom. Hej! Är du inte med? Havre har fått vara nakenhäst idag, så att han är lagom skitig och inte så glansig. Men han tyckte nog det var rätt så skönt att få rulla sig ordentligt. Ska du säga hej? Du är helt svart på riktigt, vi ser inte dig. Vi får gå på runt på andra sidan så vi ser dig. Där är du ju!